Efter 4 år som språkrör, gör just Per Bolund så där. Tackar jag för sig. Jag tänkte så här, som hej då Per Bolund. 4 år, men det, han har ju varit i toppolitiken i 17 år. Precis. Så det blir ju abstinens i någon form. Men välkommen, god morgon. Lämnar du politiken med glädje eller sorg? Eller, du får göra en fördelning där. Ja, men det är nog lite 50-50 faktiskt. Det är klart att det har varit en fantastisk resa. Och det är ju en otrolig möjlighet att få företräda svenska folket och genomföra de gröna visionerna. Men sen ska det bli lite skönt att ta det lite lugnare och kunna ägna mig åt familjen och andra intressen också. Ja, men för att är du den, alltså toppolitiken, så påverkar det hela livet 24 timmar om dygnet. Mm. Vad blir största skillnaden nu för dig, tror du? Ja, största skillnaden är väl att jag kan följa sena nattmanglingar och tidig morgon-tv från soffan hemma istället för att vara i sändning. Men, kommer du följa det så nära? Ja, men det tror jag. Är man en politisk nörd och har stort intresse så kommer man nog att fortsätta följa politiken. Men det är ju väldigt, väldigt kul att få vara med och fatta beslut som tar Sverige framåt och få vara en del av det politiska arbetet som ju är grunden för att bygga vårt samhälle. Och det är ju en stolthet som jag känner över att ha varit med i det. Menar du att du har tagit Sverige framåt? Och absolut. I vilka avseenden då? Oj, ja, men du skulle kunna på prata länge om. Men ta den bästa grejen du har gjort. Kan du börja? Ja, men jag skulle säga att vi har dels lyckats få en väldigt bred majoritet i Sveriges riksdag ställa sig bakom klimatpolitiskt ramverk som var världens starkaste. Och sen inte bara låta det stanna vid ord på papper utan fylla det med innehåll, reform för reform, förslag för förslag, som faktiskt gjorde att vi var på väg att nå, att bli fossilfria och bli världens första fossilfria välfärdsland. Det är jag väldigt stolt över. Och det lägger ju också såklart tryck på nuvarande regering. Om vi visade att det gick då, måste ju de också kunna göra det. Du kunde inte hålla dig från att vara politiker i sista sekunden. Nej då, absolut. Det är ju såklart ett stort intresse i mitt liv och har varit en fantastisk förmån. Så ramverket och liksom, att det blir mätbart, den politiska ambitionen om miljön, på plussidan. Vad är det värsta du har gjort bort det med? Vad är det sämsta? Ja, det var en bra fråga. Jag kan inte komma ihåg att jag har gjort några stora klavertramp. Men det är klart att det finns saker som man så här i efterhand tänker att ja, men där skulle jag kunna ha gjort lite annorlunda, gjort någonting mer. När vi till exempel återhämtade oss efter pandemin, då hade ju vi en vision om det man kallar för build back better. Att vi skulle liksom också ta stora steg framåt när det gällde hållbarhet. Där tror jag att vi hade kunnat göra mer, men då gäller det också att ha en majoritet i riksdagen med sig, och det hade vi inte i det fallet. Nej, men just efter pandemin, det var ju då 2021 som ni valde att hoppa av regeringssamarbetet för att högersidan fick igenom sin budget och miljöreformen stoppades. Var det det bästa för klimatet att ni lämnade regeringen då? Där sätter du verkligen fingret på svåra frågeställningar som man måste fatta beslut om som politiker ibland. Och det är klart att vi hade strävat väldigt länge och kämpat för att vara i regering och kunna genomföra den gröna politiken. Och vi kan ju se i efterhand att det ledde till väldigt många bra saker. Inte bara att miljön faktiskt var på väg att bli bättre, men också att det blev stora industriinvesteringar i grön teknik, att vi fick fler elbilar som gjorde luften renare på våra gator och så vidare. Men vi hade ju också väljarnas mandat att genomföra just grön politik, och att då sitta i regering och genomföra en annan politik som leder åt precis motsatt håll. Där kände vi att det var inte våran uppgift, utan då får någon annan ta det jobbet, så går vi in och blir en grön konstruktiv opposition istället. Kan man se i förlängningen av det, att det är ett avhopp nu från politiken till något som vi inte vet vad det är? Därför att det är ju industrin i Sverige som går före politiken när det gäller grön omställning. Du kommer att jobba i industrin. Är det en bra gissning, eller? Ja, det är en gissning så god som någon. För jag har ju inte någon färdig plan, utan jag känner att jag har gett allt och fortsätter ge allt i politiken tills på lördag när det väljs ett nytt manligt språkrör i Miljöpartiet. Och sen får jag se vad som dyker upp. Men jag är väldigt glad och stolt över att vi satte bollen i rullning, och nu är det ju industrin som rullar den framåt med full kraft. Och många företag strävar och kämpar hårt för att bli hållbara. Och det tycker jag är inspirerande.
Du är öppen för förslag alltså? Det ska man alltid vara, tycker jag. Om det kommer spännande, roliga saker att göra, så är det klart att så länge det finns en komponent av att också faktiskt bidra till att minska miljöproblemen och göra världen lite bättre, då tycker jag att det är spännande. Men det är också intressant, när ni har det här fokuset på miljön, och miljön beskrivs ofta, inte minst av de unga, så den absolut viktigaste frågan, en fråga som blir avgörande för hela mänskligheten. Hur kommer det då sig att ni inte lyfter i opinionen? Inte lyfta än. Jag väntar fortfarande på att det kommer att komma. Men vi får det har se. Ni gjort länge. Ja, absolut. Det har vi. Men jag skulle säga att det är ju inte bara unga som pratar om det här som vår tidsödesfråga. Det gör ju alla i politiken. Men jag skulle säga att det är ju bara ett parti som faktiskt har gjort allvar av de orden och tagit det på det allvar som krävs. Men det finns ju som sagt många som pratar i politiken. Men det finns för få som gör. Och jag skulle säga att där sticker Miljöpartiet ut. Vi har gjort väldigt mycket. Och kanske har vi pratat för lite om det vi har gjort, och att det kan vara en orsak. Ja, för är det då er det är fel på som språkrör att ni inte lyckas nå väljarna, eller har väljarna inte förstått? Nej, men självklart så får vi ta på oss en del av ansvaret för det. Vi är ju ändå de viktigaste företrädarna för partiet och ska ju föra ut partiets politik. Men jag tror också att vi kanske har uppfattats vara för mycket in i framtiden och prata om hur det ska bli när vi är klara någon gång med ett hållbart samhälle. Men jag tror att vi har också en uppgift att prata om hur vägen dit kan vara en väg som gör livet bättre för människor här och nu. Det är en snäll recension av vad som sägs om er. En lite mer elak är att ni har ett von Oben-perspektiv och ni är lite verklighetsfrånvända. Om ni inte tycker som vi, så är ni lite dumma i huvudet. Känner du igen den kritiken? Och ligger det någonting i den? Ja, jag känner ju igen den. Däremot så håller jag ju inte med. Och jag tycker ju att lyssnar man till unga människor, så vet jag ju att det är väldigt många som går omkring varje dag med en otroligt stor oro över vad som ska komma i framtiden. Och att inte lyssna till de rösterna, det tycker jag ju är att vara lite von Oben och att tycka att man vet bättre än dagens unga. Det tycker jag ju att vi som politiker ska vara bättre än så. Och faktiskt lyssna till de rösterna och den oron som finns och ta vårt ansvar, vara de vuxna i rummet som faktiskt agerar och hjälper barns unga att få framtidshopp. Men den här kritiken som har funnits, att ni inte lyckats nå fram, och ni ligger ofta, du och Märta Stenevi, lägst i de här förtroendeundersökningarna när väljarna ska berätta vem de har mest förtroende för. Varför lyckas ni inte vända? Alltså, varför lyckas ni inte ha en bättre retorik så att väljarna då förstår det? Ja, men det är väl miljonkronorsfrågan skulle man kunna säga, och jag tror ju att det finns många svar på den frågan. Ett svar är ju att vi är ju en grön kraft i politiken och därmed kanske ses som en udda fågel av en del. Man har ju ofta en traditionellt uppdelning där man då ser blåa partier till höger och röda partier till vänster, och då är det lätt om man lutar åt det röda att ha förtroende för alla röda politiker, och lutar man åt det blåa så har man förtroende för alla blåa politiker, och då finns det några gröna politiker här i mitten som då är det kanske svårt att få det här breda förtroendet. Men jag skulle säga att vi samtidigt tror jag har fått större och större förståelse för varför vi driver våra frågor så hårt. Det är fler och fler som ser nu att vi är inne i en klimatkris. Vi är nu varmaste året som någonsin har uppmätts i år, och folk ser att det här också leder till svåra väderextremer, översvämningar i Sverige och skogsbränder i Kanada och så vidare och så vidare. Och då är jag övertygad om att man kommer förstå varför vi driver de frågor vi gör och varför vi gör det så hårt. Om dig sägs det ofta så här, ja, du är välutbildad, kunnig, snäll, roligare än vad han gör sig, men också lite mesig. Och överkörd av Märta Stenevi. Är du med sig? Det tror jag inte att Märta skulle säga, och inte så många andra miljöpartister heller. Men jag berömmer mig däremot om att försöka vara en lyssnande politiker. Och det tror jag att fler skulle ha nytta av. Att inte bara tro att man kan komma med alla goda idéer själv, utan att faktiskt fånga in tankar från andra medarbetare och de som jag delar det här jobbet med. Betyder det att en mening till dig, till din efterträdare, som vi vet vem det är efter helgen, är att det är en walk in the park att jobba med Märta Stenevi?
Jag tycker att det har varit fantastiskt kul att jobba med Märta. Hon är en otroligt bra företrädare för Miljöpartiet och är ju otroligt engagerad och kunnig också i våra frågor. Men det finns ju väldigt många miljöpartister som är. Så att det har ju varit en stolthet att få jobba tillsammans med alla dessa gröna hjältar. Det kommer jag att sakna väldigt mycket. Men ska också bli lite skönt att inte behöva försvara dåliga opinionsundersökningar och varför man gör si och så? Ja, men det som ska bli skönt tycker jag, det är ju att få utveckla andra intressen och få tid att göra allting annat som gör livet fantastiskt. Att få ägna sig åt familjelivet och lilla livet och odling och basket och att gå på fotbollsmatcher och allt sånt där som jag längtar efter. Odling kan du hålla på med själv, men basket? Framförallt det, kanske. Nej, men du fick ju en basketboll igår. Av Liberalerna. Just det. Johan Persson. Mm. Ja. Men han hade ju signerat den, så den är ju praktiskt taget värdelös. Och han gav inte en basketboll med en sol på. Oj, som ja, den var snygg. Om vi skickar över den här, kan du spinna den på fingret då? Ja, vi kan pröva. Inte med absolut. Det är lite svårt med de här. Ja, det är svårt med större. Ja, precis. Ja, lite mer. Ja. Är någon sekund i alla fall. Vi kan säga att det är en boll för den andra straffen om du missar den första. Precis. Ja, men fantastiskt. Annars det var... är det också att vi såg ju att... TV4 går så dåligt, vi har inte råd att köpa en andra present när vi redan har köpt den första. Nej, jag tyckte det här var men vi hade köpt den här innan vi såg partiledardebatten. Ja, men jag menar så byter vi inte nu för att vi är så fattiga. Vi höll kvar vid att det var en bra present. Den här har vi köpt om välpumpad, det uppskattar det är ingen dum grej. Ska det bli skönt? Ja, men både och. Jag kommer ju absolut att sakna väldigt mycket i politiken och jag är ju otroligt tacksam över att jag har fått den här chansen. Men det är klart, jag ser fram emot att få lite mer lugn och ro än vad jag haft de senaste 17 åren. Kommer du sakna Ann Tibergs analys av det du säger? Oerhört mycket. Ja. Du får en sista chans. Du får njuta nu för att hon har lyssnat på vårt samtal från en annan del av studion. Tack så mycket för idag. Tack så mycket. Tack.